Hej, Kristoffer Bergman heter jag och jag är förhandlingsombudsman på IF Metall. Jag kandiderar till Europaparlamentet. Jag har jobbat 15 år som operatör inom färgindustrin. Vi som jobbade där visste hur viktig exporten var för våra jobb. EUs inre marknad är otroligt viktig för vår export och Sverige är ett exportberoende land. Vi behöver också energi för att kunna driva runt våra industrier och även våra hushåll. Jag bor i Göteborg och där bygger vi en stor batterifabrik nu. Det kommer krävas otroligt mycket el för att den ska kunna funka. För att om vi inte har energi så kommer också jobben hotas. En annan viktig fråga som jag också vill ta upp, det är säkra gränsvärden för kemikalier. Som sagt, jag har jobbat inom industrin 15 år och jobbade med mycket kemikalier. Vi hörde rykten från Europaparlamentet att en viss produkt som vi arbetade med kan vara cancerogen. Vi kallade självklart företaget till diskussion och information kring frågan och vi krävde att vi ska göra någonting åt det. Det enda svaret vi fick var att Europaparlamentet har inte röstat ifall det är cancerogent eller inte. Vi kräver att Europa ska ta ansvar i den här frågan. Vi behöver säkra gränsvärden för kemikalier. Inte bara här i Sverige utan för våra kamrater ute i Europa också. För ingen ska behöva bli sjuk eller dö av sitt arbete. Det är otroligt viktigt att ni går och röstar i Europaparlamentet den 9 juni. Ni kan redan rösta den 22 maj. Rösta för ett rättvist Europa för en hållbar framtid.